Hej, hej. Jag tänkte vi skulle fortsätta på exemplet där vi hämtade, i förra videon hämtade platsannonser för de olika kommunerna i Blekinge. Vi har en lista. Och målet med den här videon är att vi i slutet ska kunna klicka på till exempel Karlshamn. Och sen kommer vi till en ny vy där vi ska kunna se platsannonserna för Karlshamn. Vi gör detta genom att istället för en punkt mount som vi använde tidigare för att visa upp videorna, för att visa upp vyerna, då använder vi en punkt route. Det vill säga vi använder en router för att vi nu har två olika vyer som vi visar. Sen kommer vi använda oss av en ny vy som vi kommer kalla kommun. Och sen kommer vi använda oss av en ny funktion i vår modell arbetsförmedlingen. Så låt oss titta på hur vi gör detta. Vi börjar i index.js som ju är vår ingångspunkt och det är här vi vill skapa vår nya route. Så istället för en.mount så använder vi en.route. Vi vill fortfarande visa upp våra vyer i document body. Och nästa parameter till en.route är den route som vi vill börja med när vi visar upp appen. Och vi vill egentligen bara börja med slash. Så vi vill inte ha någonting på den. Det som vi vill ska visas upp där. Definierar vi sen i nästa, som nästa parameter där vi skickar med ett objekt med de olika routes vi vill ha med. Så vi definierar att vi vill ha slash. Och i den där vi vill visa upp list. Sen kommer vi till den nya byn där vi vill visa upp en by, kommun. Och vi vill skicka med ett ID så vi specificerar vilken kommun det är vi vill visa upp. I Mithril så gör vi det genom att använda ett wildcard eller en placeholder, colon ID. Och där kommer vi så skicka med det ID som behövs för de olika kommunerna. Det finns ett ID kopplat till varje kommun i arbetsförmedlings API. Till exempel är kommun-ID för Karlskrona 1080. Och vi kommer då skicka med detta ID när vi går till en till denna vyn. Här vill vi då visa upp vyn kommun. Vi gör detta genom att skapa variabeln kommun och den ska då peka till vyn kommun. Så låt oss skapa vyn kommun. Det gör vi genom att köra duplicate på list så vi har något att utgå ifrån. Vi kommer ju använda vissa av samma funktioner. Så vi har här att vi vill komma in till en ny vy som vi kallar kommun. Och i den vill vi då visa upp platsannonserna för den givna kommunen. Så vi kan ju till och med skriva ut att vi här vill ha kommunens namn. Så vi skriver kommun, kolon och sen kommunens namn. Vi kommer göra detta genom när vi väl hämtar in datat från API. Kommer vi lägga den i arbetsförmedling.currentKommun. Så vi anger det redan. Kommer ju vara tom från början, så när vi hämtar data så kommer det fyllas i. Så vi arbetsförmedling och sen current kommun. Nu blir det en härlig blandning av engelska och svenska, men det får vi stå ut med. Sen vill vi ju inte visa upp kommunens namn längre, men vi vill visa upp något liknande. Så vi kallar oss den kommunlist, och sen vill vi ju ha .map. Och sen får vi ju se vad vi kommer att returnera här, men just nu så returnerar vi ingenting då vi ändå inte har listan. Men låt oss titta på hur vi i listan ser till att vi kommer till den här vyn. Så i listan så kommer vi istället för att ha en P så kommer vi ha en A. Där vi sen kommer använda oss av möjligheten för att skapa en länk. Vi har här att vi vill ha en hyperlink reference. Den ska gå till kommun. Och sen vill vi skicka med kommun-ID. Och jag vet att den ligger på kommun. Och sen ska vi se här söklista. Och sen hade vi söklista. Och sen hade vi sökdata. Och då ser vi ju att för varje kommun så finns det ett attribut som heter ID. Så vi kan skriva kommun.id. När vi skapar länkar i
mitril som vi vill ska användas av routern, så har vi, använder vi oss av en livscykelfunktion som heter onCreate. Och sen vill vi ha att den ska länka sig via routern. Och det gör vi genom m.route.link. Nu har vi allt som vi behöver för att vi ska kunna gå från en by till en annan. Vi måste dock skapa de två sakerna, current commun och communlist, för att vi ska ha någon grunddata som vi ska visa upp. Det kommer ju vara tomt, men det, vi behöver dem för att inte få JavaScript-fel. Så vi börjar med current commun och en tom sträng bara, i och med att vi bara vill visa upp en sträng. Och sen hade vi commun list. Oj. Och det skulle bara vara en tom array. Sen kommer vi behöva en funktion som kommer visa upp den här commun listen, så vi skapar funktionen utan egentligen att fylla i någonting. Till en början bara så vi ser att vi kan gå. Och vi returnerar en tom lista. Så. Då testar vi att kompilera om. Vi ska hitta en terminal. Och här kör vi npm start. Och det ser ut som att vi har fått till allt. Vi har nya vyn och vi kompilerar om JS-index. Så låt oss gå till Firefox och testa dem. Fick vi en lista på med länkar, men de hamnar inte riktigt under varann. Så låt oss se till att de gör det, bara så vi så det blir lite snyggare. Vi gör detta genom att ange en p-tag runt vår länk och helt enkelt gör så här. Ska vi se om vi får indentera den och sen ska vi avsluta den och sen en sån. Då så, låt oss kompilera om och se om vi får dem på olika rader. Då fick vi dem på olika rader. Låt oss då titta på vad som händer när vi... vi kan för det första titta här att vi ser att vi får en länk. Nu kan ni inte se det, men ner botten av skärmen så kommer det upp länken. Och där ser vi att det blir kommun och sen 1082 för Karlshamn och 1080 för Karlskrona. Så låt oss klicka på Karlskrona. Då kommer vi in i nya vyn. Och vi ser att vi har fått en vy, men den är ju tom. Vi har inte hämtat något data. Så låt oss gå in i API:t. Och där ser vi arbetsförmedlings-API:t. Och då ser vi att URL:en som vi behöver är platsannonser, matchning och sen kommun-ID. Och då skickar vi ju med ID:et. Så låt oss göra det. Så den funktionen som vi började skriva kommer ju till stor del basera sig på samma som vi hade tidigare. Så vi kör return, en på request, sen hade vi platsannonser och sen var det istället för söklista, ska vi se här, så hämtar vi istället matchning och community. Så låt oss klistra in det. Då blir det ju lite konstigt, men vi vill ju ha det dynamiskt, så vi gör det genom att säga plus id. Då måste vi ju ha tillgång till id i funktionen, så vi tar in det som en parameter. Och när vi ska göra det så gör vi det genom att skicka med detta som ett attribut eller en parameter till funktionen getCommunList. Så låt oss gå in i vyn kommun. Vi vill här ändra till getCommunList. Och om vi bara skickar med ID här så kommer den ju anropas direkt. Så låt oss lägga en funktion utanför som anropas när vi går när den används. Och här skickar vi med det som kallas V-node. Det är egentligen vyn just nu och där utifrån det, eller det som ska visas upp, den vyn som ska visas upp är egentligen V-node. Och utifrån det så kan vi hämta in ID som vi
ju skickade med via routern. Och det gör vi genom att säga vnode.attributes.id. Nu får vi alltså ett id som vi skickar med in till get commune list. Så nu har den här värdet av den kommunen som vi har klickat på, och den här får även värdet där. Så låt oss kommentera ut den här raden i och med att vi inte kommer ha soklista eller sokdata i det vi får tillbaka, och se vad det är egentligen vi får tillbaka för resultat innan vi börjar rita ut något. Så först npm start. Sen går vi till Firefox och vi laddar om sidan. Vi har ju här att vi har med 1080 och vi får då en resultat, en matchningslista där vi ser att vi har platsannonser, och sen har vi matchningsdata där vi får alla platsannonser, och det är ju egentligen de vi vill åt. Det är det som ska finnas i vår kommunlist. Ska vi se om vi till och med skulle kunna få Karlskrona. Det gick ju inte. Det var lite synd. Men då skippar vi hela den här get current kommun grejen. Så vi tar bort den. Så. Och vi tar bort att vi visar upp den här. Vi kör helt enkelt bara kommun. Så. Då så. Då vill vi ju att i modellen, då ska vi ju hämta ut matchningslista och matchningdata. Så, ska vi se om vi kan kopiera. Det hade varit trevligt. Så arbetsförmedling.kommunlist blir då resultat, matchningslista och matchningdata. Och så det var, va? Och då får vi ju alltså den här arrayen som består av 20 platsannonser. Så låt oss visa upp dem i vyn. Vi ser att för varje så har vi ett annonsidé. Vi har en annonsrubrik. Och det kanske väl egentligen är den som vi borde rita ut. Så vi går in i vår kommun.js-vy. Och sen ändrar vi från kommun.namn till annons som parameter. Så har vi ett bra val av varje eller parameternamn. Och sen var det ju annonsrubrik. Då så, låt oss kompilera om och ladda om. Jag ska se om vi kommer till terminalen. Då så, vi har kompilerat om och vi laddar om sidan här. Och då fick vi upp listan på de platsannonser som finns för vår, den kommun vi valde. Vi kan ju gå tillbaka till listan, ladda om här och till exempel trycka på Olofström, så får vi andra platsannonser. Det blev ju en lång video det här, men jag hoppas att den har gett något. Och hur vi kopplar ihop en router med en ny vy, och hur vi använder flera olika funktioner i en modell. Lycka till!